Kan du möjligen ha behov av att banda in dig själv, men du tycker inte om att bara stå på ställe och ha ett stativ riktat mot dig? Då kanske det här är en riktigt bra grej för dig. Här har jag alltså en sån här liten robot. Det är en så här stor liten plastgrunka. Och den vänder iPaden i samma riktning som den här fjärrkontrollen finns. Och i den här fjärrkontrollen finns också en mikrofon, så därför är ljudet rätt så bra. Jag kunde använda det här i ett bullrigt utrymme. Och det flyttar på mig, eller då fjärrkontrollen flyttar på sig, så då vänder den iPaden mot mig. Så att jag behöver inte tänka på att jag måste stå precis framför kameran, utan den sköter att jag är fortfarande i bild. Några hundra euro kostar den här, och den har ju snabbt sparat in sig om du gör flera av de här inbandningarna. Du kan dessutom använda powerpointer i den här och trycka fram sliden om du har iPaden kopplad till en kanon. Jag tyckte att det här var en lite häftig liten grej. Så det får vara fredagens guide.